Åskmolnen hopar sig över Tomteboda koloniområde. En folklig idyll sedan 1953 som allt mer snarats åt mellan flygplats, stambana och nybebyggelse. Förbifarande har hastigt spanat in ett område som tycks
sett sina bästa dagar, tickitackigt, vildvuxet och till synes övergivet. Och det är ju inte så underligt eftersom kolonisterna de senaste 13 åren har överlevt med rivningskontrakt. Men åtminstone utlovats ny mark att kolonisera. Men så, blixt och dunder, ur åskmånen uppenbarar sig byråkratins paragraf, ryttare med apokalyptiska stentavlor. Försvinn inom 6 månader. Glöm nytt område. Var glada att ni slipper ersätta marken till dess ursprungliga skick. Här låg nämligen tidigare en adligt engelsk park med lustslott, blomsterbesår, fontäner och svansjö. Just kidding. Lördagsmorgon i förrgår läser jag och Alvins utmärkta korrenartikel som summerar bakgrunden och ger kolonisternas syn på vad Tomteboda givet av odlarinspiration, livsglädje och gemenskap. Jag ringer mina vänner Bilbo och Fia med det sorgliga budskapet. Och så begynner kolonikampen, jädrar anamma. För detta rikes medborgare ger sig icke. Nu mobiliseras tredje statsmakten ända upp till riksmedia och vidare till Europakonvention och internationella media. Och så fjärde statsmakten förstås, sociala media, Facebook, Instagram och så YouTube, där ni just nu befinner er. Och då drar staden styrande sina rödgenerade öron åt sig. I snabbt svattan i ordning görs det nya området läggs med stången vid Golden Gate-bron. Man blir grannar med de 2 kolonierna på andra sidan ån, Emmalund och Ådala. Självklart bjuder kommunen på flyttkostnader och återförande av de 75 lotternas kåkar och rabatter. Och dessutom som grädde på moset en friluftspark med brygga och bro nere vid ån. Tänk er detta nu när ni vandrar runt här mellan resignation och jävlar anamma. Snart renoveras kåkarna, växtligheten spirar och ny och kolonisterna bjuder på flädersaft och rabarberkaka. Min lyckliga barndom tillbringas i sommarstugan. Ja, dumt namn, vi var där året om. I Julsbron, några årtag bort. Musiksläkten hade en stuga här och med lekkamraten Hans, det är han som ledsagar på kringvagnen med tåg, matchande tågmusik. Och vår blomstersläkt, mammas sida alltså, deras imperium här i stan startade sin kolonistuga i Valla i början av 1900-talet. Här finns historien. Inget är starkare än vårt behov av fristäg, egen park eller balkong eller någon plätt på jorden. 1969 så tog jag mina utrikesfilmstudenter till det nyvilda Christiania och filmmuseet förstås. Och som amazing host sa man. I mina tv-program från förra seklet så var det ständiga temat kommunens berömligt gröna vågiga insatser i staden. Främst längst med Stångestråken. I de nästa två workshopen så ska jag berätta om de nya faunapassagerna vid Nykvarn och Danneforsslussa. Här får man med beröm godkänt. Vad gäller Tomteboda blir det kvarsittning och ferieskog. Jag sjöng vid bondens knut. Nu är sommaren här. Det är åren som är slut, svarar bonden så tvär. Djupt gick kärlen här i nord. Och sanna mina ord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. I förra workshopen om Tomteboda-massakern och kolonikampen så spelade kusin Hans Evertops melodi Här är den sköna sommaren. Den var då riktad till stadens styrande och nyss hörde ni på
första versen. Det är krig och politik som har därvat och gjort lite elakt kanske. En annan passande melodi kunde vara Löfterna kunna vi svika. Löfterna kunna... Ja, det var ännu elakare. I samma program så fanns också Everts Nocturne. Tröstande nog, så på min arm, natten gömmer oss vidare under sin vinge. Din blossande kind, ja blossande kind. Som en uppmaning till det folkvalda att sova på saken och vakna upp till nya beslut. Allt nog i de följande två programmen så ska de makthavande, få ditt namn det där makthavande, ändå berömmas. För den allt mer spännande miljön kring Stångenbro, för umgänge på krog och kafé eller på strandfilt eller i trampbåt. Och för den nya stenlagda kajen ner mot Nykvarn. Visserligen saknar jag en lummitréallé, att Tannefors brygga inte med på infoskyltarna. Folk hittar hit ändå. Avsaknaden av båtliv, ack, jag minns min barndoms skutparad. Men säkert dyker de sidor flytetyg innehållande köpvärt ätbart och så möjligt upp. Jo visst, här är ett gammalt scenarietips. Bygg upp det gamla tullhuset till turistcenter. En fast punkt efter år av ambulerande tillvaro. Och här finns ju parkeringar och platsen är en utmärkt startpunkt för alla andra fritidssaharis. Ja, så är vi då äntligen vid det gamla vadstället Nykvarn, stadspark med 1800-tals anor. Här fanns ut världshus, amerikabåtar, frälsis marscherade hit från mitt barndomskvarter, Ågatan, Barnhusgatan, och hornmusiken ljöd under ekar och almar medans jag och vår skotte Skotti som vanligt specialstuderade trumslageriet. I tidigare programmet så har jag berättat om krönikespel, medeltidsmarknad, veteran, motorträff och lite till som har skett här nere under åren. Nu får jag be er att gå in på stadens hemsidor och läsa om faunapassagen, historiken, konstutsmyckningen etc. Och framförallt kolla på livesändningen av lyckliga firrar som nu romantiskt kärleksrus kan spratsla sig ända upp till Tannefors. Och kanske längre. Vid Tannefors. Fallet är vi alltså på sista scenen i denna treakters workshop utspelar musik. Tusenden slingrade sig sensuellt genom Östergyllens bedårande berg och deliciösa dalar. Kavata, krum, språngvindlande vilsenheter och improviserade in- och utfall var dess signum. Så kom Kinda kanal i slutet av 1800-talet. Reglerbart fraktades nu resenär, gods och annat gudomligt mellan insjönas lagom vattenspeglar och rocksens ibland svårhanterliga ocean.
Ja, så skulle det elektrifieras också. Näckens harpospel i forsande fall ersattes med turbiners slagverk, elstolpstrådars symfoniska surrande fiolsektion. Och så hördes dagligen och stundligen Evert Taube ur radiohögtalarna. Som ung var det smått påfrestande, men som urgammal uppskattar jag ju allt mer hans poetiska naturskildringar. Och här får ni kusin Hans tolkningar, som ju har beledsagat i tre programmen i akten. Folket firade, men firarna förfasades med elektrifiering och reglering. Deras naturliga vandringar uppströms för lek och lust och nya generationer hade plötsligt hamnat i en lockdown. Min barndom stannade först med vindlande vägar, snurrande broar, dussinet kvarnbyggnader och vattenverk i en pistig försvann också. Fallet fick patetiskt nog leva upp endast några timmar under Tannefors-dagen, mens Ljungsbro skolorkester spelade Europe's The Final Countdown. Men ser man på, stans miljövårdare har nu skapat två faunapassager. Vad är det? Ni såg den inne kvar i förra programmet och idag så följer ni med på en fotosafari vid Tannefors. Vi jobbar nu med en längre dokumentär, Sekelslussar, där jag berättar om å och kanal. Mest minns jag ju från slussarna Nykvarn, Tannefors och Hjulsbro. Men minnesskärvor dyker upp också från exempelvis Fastemajs, Bonäset i Bästorp och Stora Rängen. Vi viker också en akt åt systern Göta kanal med dess sköna turistbåtar i faktiskt one and only gemensam parad för ett antal år sedan vid något celebrering. Något sista alltså om turistmagneten Tannefors fall, sluss, café och inte minst med vidhängande aktiviteter, nyårsfirande med olika musikevenemanger, tävlingar och dylikt. Jag har sagt det förut. Återskapa några av de gamla guldkornsbyggena. En mjölkvarn, något torn och framförallt vattenverket. Kommers och kommun i samarbete kan säkert få till det alldeles förnämligt. Ni har ju lyckats så bra här med de porlande bäckarna. Fast börja med att rensa Hawaii-kanalen från vinterljusgrus som ligger mitt i åfåran, bäckfåran. Det har gått några år sedan jag sist påminner er. Vi skäms. Skämsluva.